Jag har fått möjlighet att träffa en av pionjärerna när det gäller att importera bilar och köpa upp bilar i USA och skeppa till Sverige. Får jag presentera Bernard för er, Bernard Lavén, och han har bott här hur länge som helst. Och det här är så kul att få gräva i det förflutna och känna efter. Ja, okej. Okay. If you say so. vi ska låta Bernard få ta oss med lite grann tillbaka till hur det var när det drog igång. Berätta om det här by car. Jo, Sven-Erik Hansjons Masen och Per Estenberg beslöt sig för att åka till New York och köpa bilar. De jobbade ju åt Ingvar Lind på Europacar. Ja. Och Masarna kunde ju ingen engelska direkt, så de sa åt taxichauffören by car och hamnade upp i Bronx på Jerome Avenue, som var bilhandlargatan i New York. Så man åkte till New York då? Det var inte vanligt att man åkte till västkusten? Eller? Jo, det gjorde man också. Det beror ju på det var mycket dyrare att åka till västkusten. Ja, det är klart. Och det var ju relativt billiga biljetter till New York. Och då hamnade de där och köpte bil, och sen kom Lenta och de andra lite senare, och sen kom jag och Kenta Pettersson. Det är helt fantastiskt att höra de här namnen, för det som jag kopplar till amerikansk bilimport, det var ju när man fick gå på Thulegatan i Stockholm. Mm. Men du känner de här killarna? Nej, inte då. Det kom några år senare. Jag var ju också där och drägla och titta på fina amerikaner. Oh ja, varje lördag morgon när man var lite bakis, så var man där och titta. Men sen hade jag en bra kompis, Mats Pettersson, som hade en bilfirma, Motorkonsult. Och då tyckte han att han ville börja importera, och då finansierade han mig, och sen började vi, han och jag. Okej. Okay. När var det här? Ja, jag skulle vilja säga att det var 76, har jag för mig att det var. Ja, okej. Okay. Jag var med Kenta första gången 75, men 76 började jag. Ja. Och då hade jag tur, jag träffade en bra bilhandlare i Bronx, så jag fick hänga med honom på bilhandlaraktion på Bordentown i New Jersey. Och där hade de ju lite bättre bilar än New York-bilarna. Ja. Men Jerome Avenue var ju, det kom ju bilar från hela östkusten upp dit. Det var ju ett bilhandlarcentrum, det låg ju en 30 bilfirmor inne i garage där. 30 bilfirmer. Berätta hur det såg ut. Det påminner ju om Stockholm, om Sveavägen och så vidare, med garage under jord. Ah. Och så fanns det väl några tomter där de stod, men de stora, det var ju Stateside, det var ju John Horane och Bill, och sen var det Irvin Dillenberg, Carib, och kommer inte ihåg vad de som försökte anställa mig hette. Men vad var det som gällde då? Var det gamla 50-talare? Nej, det var muskelbilar. Muskel. Vad som hände var att England köpte muskelbilarna. Sen tog England slut. Och som tur var så kom Masen och Per Estenberg. Ja. Och för då stod de med fulla high performance bilar, och så bensin började bli dyr. Ja. Och då ramlade in ett par dalmasar och så drog det igång igen. Ja, just det. Det var... Och på den vägen var det. Men sen, du hade också ett gäng bilar i New York så småningom som du lagrade på det, så att säga. Nej, jag köpte och skickade direkt. Jaha, du gjorde så? Ja. Okay. Nej, det fanns inga lagringsmöjligheter där. Det var ju bara ner till hamnen direkt, Port Elizabeth. Vad köpte man en Mustang Cab för då ungefär? Vad kostade en Mustang Cab, du vet, 67, 68 eller något sånt där? Ja, man gav ju på auktion 1800-ingar. Smärtgränsen till Sverige, det var ju $2,500. Det fick inte kosta mer oavsett vad det var. Och dollarn var ju låg på den tiden. Så var det alltså? Ja. Man kan säga 6 gånger, alltså 18 000, 15 000 kronor. Ja. Jag försökte köpa en Hemikuda, men det fick jag inte. Den kostade 4,5. Det var så? Ja, oja. Då var det stopp. Ja.
Men varför är du inte kvar i New York? Nej, 76 så sa Cadillac, nu gör vi inga fler cabrioleter. Och då gick mina gamla ruttna Mustanger och Camaron upp från 1800 till 3,500 dollar. Så då sa jag till John Horane, nu jag ska nog åka till Florida. Nej, det är för varmt, åk inte cabriolet där, sa John. Och så kom jag hit och här var folk artiga, vänliga, det fanns jättemycket billiga bilar. Så tänkte jag, fan bor jag i New York för, så flyttade jag hit. Vart jag kvar. Och du är inte så här att du pendlar fram och tillbaka? Till vad? Till Sverige. Ja, jag hade ett par perioder när jag inte var hemma på Sverige på 12 år. För att det gick lite dåligt. Den här exporten, det är ju en berg- och dalbana. Det går jättebra ett par år. Ja. Sen tar det slut. Sen börjar det igen. Och farsan hade ju jobbat i SAS och lillbrorsan jobbat i SAS. Så jag tyckte de kunde komma och hälsa på mig. Okay. Som flög gratis. Så då var jag inte hemma. Men sen tyckte jag att man bör nog åka till Sverige och se vad som händer. För jag var ju bakom hela apparaten egentligen. Så sista tiden har jag i princip varit hemma varje år på sommaren. Tjena, blir det Corvette att åka? Ja, varför inte? Ska du köra? Ja! Vilken årsmodell är det? 14. Den är ju sprittny. Ja, lite begagnad. Jag har bara kört en C4. Ja, det här är en helt annan sak. Men du, jag tänker du vara här så länge? Alltså, det är ju jättesvårt att få green card. Hur har du löst det? Ja, antingen kommer du hit med jättemycket pengar. Mm. Eller också gifter du dig med den amerikanska. Men det har blivit mycket hårdare. Det är inte... Första gången jag gifte mig, då var det bara att ta med vigselbevis och så fick man arbetstillstånd på stört. Andra gången tog det 2 år. Okay. Och, det har ju varit mycket fejkade giftermål. Du har haft 2 green card? Du? Ja. Oj. Så. Jag lämnar igen det ena för att då hade jag... Jag stoppade svansen mellan bena 93 tror jag och flyttade hem till Sverige för då gick det riktigt dåligt. Men det var tråkigt hemma så jag åkte tillbaks och så träffade jag en kvinna och det fungerade bra och så var hon ledsen när jag behövde åka till Sverige var tredje månad så sa hon det kan vi fixa, det är bara att vi gifter oss. Ja, det gör vi direkt, sa hon. Och så vart det. Så sen har du pendlar hem och sådär på somrarna, men du bor här? Ja, det är... Jag tycker ju livskvaliteten är högre i Sverige, men jag är allergisk mot snö och inkomstskatt, så jag föredrar att bo i södra Florida. Men är du pensionär nu då? Jag skickar lite bil till Sverige fortfarande, men jag skickar egentligen lite för lite. Jag skulle vilja ha ett par kunder till. Och jag skickar lite bil och båt och motorcyklar. Ditt kontaktnät måste ju vara väl uppbyggt eftersom du har varit här hela tiden. Ja, Don Johnson sa en gång på Miami Vice. Man skulle behöva ett program för att veta vilka spelarna är. Det var väl om gangsters då. Jag behöver inget program för jag känner de flesta bilhandlarna här. Och jag vet vem man ska köpa av och vem man inte ska köpa av. Ja. Vet du hur man ser när en bilhandlare ljuger? Ingen aning. Om läpparna rör sig. Ja, det var väl lite taskigt. Är det så? Men du är ju bilhandlare själv. Ja, det är jag ju. Eller ja. Men du, det var intressant det här du sa att det kan gå dåligt ibland. Det är ju, ofta får man ju en bild av att allting är bara full fart. Men det känns ärligt att det ibland går det tungt. Ja, visst gör det. För att Sverige är ju trots allt ett litet land vad det gäller amerikanska bilar. Och De nya ungdomarna, de vill väl kanske ha Toyota och annat sånt här. Ja, så att det går ju i omgångar. Och sen är det ju beroende på hur hög dollarkursen är. Och det tråkiga är ju att Florida, hit har ju alla turister alltid kommit. Så att det har blivit lite utfiskat vad det gäller fina 50-talare och så vidare.
Så det är jobb att hitta dem, det är det. Det är som konkurrens i Florida, för att det är så många som har tjänat sina pengar upp i New York, Chicago. Och så tar de ut förtidspension. Och sen kommer de på, det är tråkigt att spela golf varje dag. Och så hakar de på en bilhandlare och hänger med honom och köper lite bilar. Sen behöver de inte tjäna så mycket, utan det är en social grej. Och de ska jag konkurrera med. Jag säljer, har ju även sålt bilar lokalt. Jag har haft egen bilfirma här och sen köpte Masen Inse, Masens bil, Sven-Erik Hans-Jons. Men du känner de här vad heter de mer där på Tulegatan? Ja, Ingvar Lind hade ju Europacar och Peder Blom hade ju Peders dreparbilar. Och sen var det ju Sven-Erik Hans-Jons då, Masens bil. Och, det här Bilorado? Ja, det är Kenneth Pettersson, det är en barndomskompis till mig. Han är från Sundbyberg, jag är från Solna. Så kan det gå. Men du är inte purun själv, men hur gammal är du? Jag fyller 70 i december. Okay. Så, ja. Men dig kan man kontakta om man vill ha någon bil? Eller så? Absolut, om den finns i södra Florida. Mm. Ja, förr i tiden gjorde jag besiktningsuppdrag, men det gör jag inte idag, för att idag är det så mycket flygplansnedläggningar och jag tänker inte sova i terminalen 2 dagar och vänta på nästa plan. Det är inte aktuellt. Jag har ju lite svårt att förstå hur svenskarna vågar skicka stora belopp till USA på eBay och Craigslist och så vidare, för att det finns ju idag mycket folk som inte är seriösa. Mm. Och men ja, jag vet inte. Det är upp till dem. Men som sagt, jag åker gärna och tittar på bilar om det är lokalt, men jag får ju inte iväg till andra stater, det är för mycket jobb. Men du kan förmedla. Oh ja.